Vid 5 års ålder började jag träna fotboll. Det var jag och min kompis Max som lyckades komma in i träningsgruppen med de 1 år äldre pojkarna. Självklart var jag väldigt nervös och när jag klev in på planen och såg de större pojkarna blev jag rädd. Jag blev så rädd att jag knappt vågade komma på träningarna längre. Det gjorde att mitt intresse för fotboll inte var det största. Men trots allt fortsatte jag träna utan ett större nöje utan mer för att mina föräldrar sa åt mig. Jag gick till träningarna och gick sedan hem. Jag tänkte inte så mycket mer på det. Och då först när jag nådde 7 års ålder som jag började träna i Saltsjöbadens fotbollslag, SIF. Laget bestod av mig och mina klasskompisar och tränades av min kompis Arvids mamma. Hon hade inga som helst tidigare kunskaper eller erfarenheter inom fotboll. Och det kanske formade vårt lag till vad det var. Vi avslutade säsongen utan en enda vinst och med 1 mål gjort. Av mig. Mitt första mål. Och när jag tänker tillbaka på det förstår jag verkligen inte hur jag lyckades. En 2-fotare från halvplan och ändå lyckades jag ta mig igenom hela motståndarlaget. Ett nostalgiskt barndomsminne som jag förmodligen kommer bära med mig resten av mitt liv. Trots att vi aldrig vann en match den första säsongen på femmarna så var vi inte bittra. Fotbollen handlade inte om att vinna. Fotbollen handlade knappt ens om fotboll. Då vid den tiden handlade det mer om att få träffa och leka med mina kompisar. Laget, kallat Neglinge, fick en ny tränare, Gary. Han kanske inte var den bästa tränaren, men när jag ser tillbaka på fotbollen så var det ju med honom som jag hade det som roligast. Han var ju väldigt ambitiös, engagerad och positiv. Och det var efter att han hade tagit över laget som han kom på idén att hela laget, bestående av 9- och 10-åringar, skulle åka iväg på ett fotbollsläger till Spanien. Många föräldrar var ju starkt emot det. De tyckte att det var överdrivet att en 9-åringar skulle åka till Spanien i en vecka för att träna fotboll. Men Gary, han var ju fast besluten och Spanien blev det. Hur coolt var det inte för en 9-åring att åka iväg till Barcelona i Spanien på träningsläger med fotbollslaget och att även få se Barcelona spela på Camp Nou inför mer än 90 000 supportrar. Det var hur spännande som helst. Ronaldinho gjorde mål och Henke Larsson var med och spelade. Jag kan inte säga att jag eller någon annan inte skröt om det. Det var inte alla i laget som åkte med från Neglinge-laget. Det var till och med färre än hälften. Vi åkte dit tillsammans med det andra Saltsjöbadslaget, Solsidan-laget. Vi tränade 2 gånger om dagen och jag kommer ihåg att jag inte alls var särskilt fokuserad på fotbollen. Utan mer på andra grejer som frukostbuffén och hotellets biljardbord. Jag har många roliga minnen från den här veckan. Och de flesta av dem. Det har inte ens med fotbollen att göra. Utan mer när jag lekte med mina kompisar. På hotellet, vid stranden eller i poolen. Det var först när jag var i 12-årsåldern som jag började bli mer fokuserad på själva fotbollen. Och inte alla andra saker som kretsade runt om. När alla, dryga 60 spelare i Saltsjöbadens olika lag, skulle slås samman och delas in i 3 olika lag. Lätt, medel och svår. Fick jag, tillsammans med en annan spelare i mitt lag, beskedet om att vi skulle börja i träningsgruppen svår. Det fattade jag inte helt. Visst, jag hade ju tidigare presterat bra i mitt förra lag. Men att jag hade en chans mot Igelboda killarna och tog någon av deras platser, trodde jag aldrig skulle ske. Neglinge-laget hade alltid förlorat stort mot dem, till och med ibland 2-siffrigt. Men när jag väl blev uttagen till det här laget, som främst bestod av killar från Igelboda, det var då jag insåg för första gången att jag var rätt bra på fotboll. Eftersom Neglinge-laget hade presterat så dåligt under de tidigare åren, hade många av mina nya lagkamrater många förutfattade meningar om mig. De trodde inte att jag skulle platsa laget och att jag förmodligen snabbt skulle bli utbytt. Jag ville verkligen bevisa att jag platsade där. Jag hade för första gången inom fotbollen något att uppnå och något att kämpa för. Jag blev målinriktad. Jag visade att jag platsade i laget och blev snabbt vän med alla Igelboda killar. Det var inte så farligt som jag tidigare trott. Och deras förutfattade meningar hade jag nu bevisat motsatsen till. Och jag var en klar medlem i Saltsjöbaden P96-1. Det var vid den här tiden som vi skulle spela vårt första år på 11-manna. Vi började egentligen 1 år tidigare än alla andra 96-or eftersom vår tränare ville förbereda oss inför det kommande året. Han hade inte några stora förväntningar om att vi skulle placera oss högt. Det var snarare för att vi skulle känna på hur det var. Det räckte inte med att vi spelade i den serien.
Vi skulle även spela en vanlig sjumannaserie med resten av de andra 96-orna. Samtidigt som vi skulle spela en stor turnering som sträcktes över hela året. Ashans pokal. Vissa helger hade vi till och med upp mot 4 matcher. Men detta år blev vårt bästa någonsin. Vi storspelade verkligen. Vi vann vår första stora turnering, Ashans pokal. Vi lyckades även vinna vår 7-mannaserie och vår 11-mannaserie. När hösten och vintern kom så var det dags för nya turneringar. 5-manna inomhus och 9-manna. Trodde inte att vi vann dessa kupper också? Jo, utan några större problem. Det året gjorde vi något som inget annat saltislag någonsin gjort förut. Under ett år vann vi allt vi kunde vinna. Vi vann en 5, 7, 9 och en 11-manna turnering. Det var stort. Vi skrev Saltis historia. Jag har haft mycket roliga upplevelser kopplade till fotbollen. Varje sommar, de senaste 4 åren, har jag åkt iväg på sommarkupp i cirka 5 dagar. Jag har varit på Gotia i Göteborg och Dana Cup i Danmark. Vi har varit på Norway Cup i Norge och även en mindre cup i Finland. Genom detta har jag fått minnen som jag aldrig kommer att glömma. Som första gången vi spelade Gotia. Vi skulle möta ett lag från Sydafrika och ett från Brasilien. Alla i laget var ju rädda. Vi trodde att det skulle vara barn som aldrig gått i skolan utan bara spelat fotboll ute på gatorna dag in och dag ut. Vi trodde att det skulle vara överlägsna. När vi såg brasilianerna värma upp märkte vi att målvakten inte hade några målvaktshandskar på sig. Vi trodde att det var någon brasiliansk specialitet. Men när vi till slut mötte dem vann vi med 6-1 mot det brasilianska laget och hela 13-1 mot det sydafrikanska. Dessa barndomsminnen och det jag lärt mig kommer att följa med mig resten av livet. Genom åren har mina tankar kring sporten varit väldigt spridda. Som 7-åring, då handlar det om omgivningen och kompisarna. Men som 12-åring, då handlar det mer om att dribbla, vinna och att göra många, men framförallt snygga mål. Men idag vet jag att fotbollen handlar om så mycket mer. Det kan ju låta överdrivet, men för mig har fotbollen varit som en livslektion. Det har varit något som har format mig till den person jag är. Den har lärt mig en massa saker. Saker som är viktiga i hela livet. Och inte minst i arbetslivet. Det har lärt mig disciplin. Vare sig det handlar om att komma i tid till fotbollsträningen eller att träna. Även om man inte vill eller när tränaren inte sagt åt den. Att spela fotboll har hjälpt mig komma på det sätt som jag ska uppföra mig på i framtiden. Det har även lärt mig andra grejer i livet. Som att man inte kan få allting gratis. Att man faktiskt måste jobba hårt för att uppnå sina mål. Även fast man har motgångar. Allt detta har jag även haft nytta av i mitt skolarbete. Något som har varit viktigt för mig i min fotbollskarriär var året 2011. Det var ett år som jag lade ner stor tyngd på fotbollen. Utöver de 5 träningstillfällena i veckan tränade jag själv 2 gånger i veckan. Jag var på varje träning och placerade mig högst upp i träningsligan. Jag gjorde något unikt. Varje år delar vår tränare ut pris för prestationer och det här året vann jag priset för årets utveckling. Utvecklingen handlade inte om att jag hade varit en sämre spelare förut, utan att jag hade ändrat mitt sätt att spela. Något som hänger ihop med hur min fysik utvecklades under året. Jag gick från att vara en defensiv back som inte rör sig allt för mycket, till den forward som ständigt springer runt och jagar. Det var något som jag inte var tillräckligt fysiskt stark för förut. Men i år, med alla träningstillfällen och med all målmedvetenhet, lyckas jag uppnå en tillräckligt stark fysik. Fotboll, det handlar mycket om respekt. Och att kunna visa hänsyn. Det är något som man lär sig när man mognar och blir äldre.
Men med sporten, då har man alltid varit tvungen att visa sin goda sida och respektera sina motståndare, även fast inte göra det tillbaka. Och något som min tränare lärde mig var att när en motståndare gör allt för att provocera dig och kalla dig saker, då ska du bara le och kolla dem i ögonen. Du uppför dig korrekt och det är fortfarande väldigt provocerande. Fotbollen, den har även gett mig ett brett socialt nätverk. Det är tack vare fotbollen jag har fått ett stort socialt umgänge i en relativt liten ort som Saltsjöbaden, där det bor cirka 8000 personer. Sporten har fungerat som en mötesplats. Det har varit så att man istället för att träffas hemma hos någon, träffats på träningen, matchen eller kuppen och umgåtts där istället. Och eftersom att majoriteten av alla killar har spelat fotboll, har jag någon gång genom alla dessa år fått chansen att spela tillsammans med de flesta killarna här i Saltis. Något som gjort att jag träffat många nya människor. Människor som jag inte skulle ha träffat och lärt känna annars. Och det har gjort att jag även fått det enklare när jag börjat nya skolor här i Saltsjöbaden. Då jag känt de flesta killarna. Nu på senare tid, då har ju fotbollen fungerat som ett sätt att hålla kvar kontakten med folk som jag annars inte skulle ha gjort. Nu när alla gått till olika skolor och gymnasiet och vi inte längre möts i skolan som vi gjorde tidigare, då ses vi fortfarande och kan hålla kvar vår kontakt, tack vare fotbollen. Och det är något som jag är mycket tacksam över. Att visa hänsyn, kamratskap, taktik, planering, eller att vara målinriktad och att kunna jobba för ett mål, det är fina egenskaper som jag i många stycken kan tacka fotbollen för och som jag kommer ha nytta och glädje av under hela mitt liv.